Jag heter Jonas Karlsson och jag jobbar som utredare på Barnombudsmannen. Mm. Och har också varit med och skrivit årsrapporten 2018. Och den här delen handlade dels om utanförskap och dels om delaktighet. De är ju varandras, det är då två sidor av samma mynt i princip. Och det vi väl ville ha fram i det här är att utanförskapet, en stor del av utanförskapet är någonting som skapas hos barnen genom att vuxna förmedlar att de inte är värda att satsa på och att de inte kommer att få en bra framtid. Och på andra sidan har vi då delaktigheten som är de barn som har blivit delaktiga antingen inom fritidsverksamheter, inom kommunalpolitik, inom kyrka, inom kommunala projekt, berättar hur viktigt det är, hur det ökar deras tillit till samhället, till vuxna och gör att de känner att de får mer makt över både sig själv, sin egen situation och samhället i stort. Det är viktigt att så många som möjligt läser den här rapporten där mer än 900 barn kommer till tal om hur det är att växa upp i utsatta förorter och kommuner. Och där finns också våra krav, vad vi tycker behöver göras om skola, våld och delaktighet. En viktig slutsats är att låga förväntningar leder till att barnen tappar tron både på sig själva och på samhället i stort. Men att delaktighet som kan vara både enkel och inte kräva speciellt mycket resurser gör att de känner att de får makt över sitt liv och att de får en större tilltro till samhället och det demokratiska systemet.